Vad sätter vi igång in a moment då? Det är bara toalettbesöket som ska komma tillbaka. Nej, han är tillbaka. Ja, maten då. Okej. Okay. Se bara till att han äter under matchen. All right, då kör vi. Det är nu vi upptäcker att Morgan hamnade på fel lag. Och så vinner den personen och så går han vidare med dem. Jag tror i och för sig inte att det skulle vara tillåtet, men... Vi börjar som attack. Okej. Okay. Om det är någonting jag vill att vi gör under den här matchen så är det faktiskt att vi försöker att någon bestämma oss vart vi ska försöka röra oss. Jag tycker inte vi rör oss mot A utan vi rör oss mot B. Ja, om de är i armory så tror jag faktiskt att det är det bästa. Därför att då kan vi stå på fönstret utanför och pika därifrån samtidigt som vi står på walkwayen. Och för vi får alltid tänka att A kommer alltid vara mer reinforced än B. Ja, och dessutom så är det lättare för dem att flanka på A. Så om vi kan anfalla B och de är i armory, då tycker jag verkligen att vi siktar på ett så snabbt anfall som möjligt mot B. Men vi får se, det kan vara så att de sparar armory till sist. Jag tänker rekognosera B bara för att. Ingenting i tellers. Nej, de är här. Jag parkerade en drönare men Rook såg den. Åh, de har en Rook som kör Elite Skin. Undrar om han kör Fermite Elite Skin också. Kopiera ju av dig för fan. Vi får se. Jag menar, låg guld, spelar Rook med Elite Skin. Sounds legit. Men då kör vi B då, så fort som möjligt. Fan, så hade jag inte spawnat. Vi spawnar alla på samma ställe. Varför spawnar vi på samma ställe? Därför att det är regler. Se upp för runout. Och skjut kameror. Jag är vid baksidan av benen. Yes, det är jag också. Okej, okay, Ying får väl ta täten. Det finns en mute här. Men inte tillräckligt nära. B, det verkar inte finnas någon på B. Ying? Ying? Is there a clear? Okej. Okay. Mirror window. Yes. Jag kör. Ah, fan också. C4. Är de under det? I? Japp, yep, I indeed. Okej. Okay. Jag är ändå rätt stolt. Vi körde efter en plan och misslyckades. Men det var en plan! Headshotta mig. Som flashad. Inte många millisekunder du hade på dig att headshotta det där alltså. Jag tyckte ändå om att vi lyckades köra efter en vettig plan faktiskt. Den hade potential. Sen var det vi som fullständigt underskattade hur mycket det fanns där, men... Det är faktiskt inte vårt fel, om inte annat. Eller jo, det är jättemycket vårt fel, men... Ja, det är inte så att det är deras fel direkt. Jo, vi säger att det är deras fel. Det blir så mycket roligare då.
Eller kör Mira då. Det låter bra. Secure the area. Keep the bombs protected. Rook, armor. Armor, dude. Yes. Stå, alltså när du tigger armor så där, stå verkligen inte in my face, för då står du i vägen, då kan jag inte ta armor. Är någon som vill ha en sköld någonstans? Jag råkade ta skölden istället för impact grenades. Ja, oh, kom igen! Twitch drone förstörd. Okej, bra. Jag satt ner en extra barrikad här, just in case. De får krama den här bombsäcken. Jag uppfattar det. Jag sätter upp en sköld här. Jag ser att Raven tänker kopiera en av våra fiendes strategier. Drönar under bordet. Plockad. Ja. Inte längre. Bra då. Ja, ni får ju krama... Jag kramar... A, så får ni krama B. Yes. Jag... De har två drönare på serverroom. Jag uppfattat. Ja, en serverroom. Eller inte serverroom, utan utanför. De körde fatshot på A, eller? De borde ha en Twitch drone kvar för övrigt. Ja, den är ju... Den förstörde min mirrorvägg. Okej. Okay. Det är två utanför serverroom. Okej. Okay. En ute i korridoren. Jag tror att vi kan avvara det om du vill flanka, Raven. Mm. Ser ut som att det blir en arm. Försöker se. Ah, fan. Nej, Quizzy fan också. Vart sköt han ifrån? Jag vet inte. Vart sköt han ifrån? Från trappan. Oh, kom igen! Ah, ja. Nära. Jag och Twitch har bytt skott, men... Ta träff, min... Twitch! Gick de in på B nu? Nej, men Buck är nere på bottenvåningen. Så förväntar jag att han kanske kan skjuta er underifrån. Twitch ligger på B, död. Nej, injured bara. Twitch är bara injured. Död. Hon dör då. Okej, my bad. Snyggt, Raven. Ah, fuck. Utanför... Bra försök. Mycket bra försök. Från alla håll och kanter. Ja. Det var en jävligt jobbig situation. Nu lär de vara på bottenvåningen, eller hur? Ja, de kan inte... De kan inte... Eller jo... Nej. De kan inte vara uppe. Eller jo, alltså de kan ju återupprepa ett objektiv, men inte oändligt många gånger. Jag tror inte de kan ta det på raken. De är med i server. Okej. Okay. Någon som har en bra strategi för servern? Vi börjar väl med att plocka security och sen armory. Så egentligen pusha ovanifrån. Yes.
Kommer en Caveira springer in i costumes nu. Insertion in 10 seconds. Insertion in 5 seconds. Hon gör hål på västsidan. Okej, så var beredda för att de... Ja, där är hon. Jag tar. Kör lite skott utåt. Jag tänker sätta ner en claymore här bara för att... Hon är inte kvar här. Hon är i server room. Okej, ska ni tre... Jag och Jinx stanna här nere så rensar ni ovanifrån dem. Funkar det för er? Eller vill ni ha med oss? Sätt lite pressure nerifrån. Okej, då gör vi det. Lite pressure var kommer här. What the fuck? Någon förstörde min claymore. Runt hörnet här, Caveira. Kom nu, det räcker. Jag vet inte om vi har tid med att hålla på och springa omkring här uppe. Nej, jag tror inte heller ni har det om jag ska vara helt ärlig. Men det sitter någon där inne och pangar, så var väldigt försiktig. Någon har säkert hål där i armory, taket. Smoke. What? Det är två stycken som är bakom tellers till. Armory nu, Caveira. Ja, vi måste in. En bekämpad. Okej, Jing, vill du köra diffusen eller ska jag? Också. Jag täcker dig. Aj! Ute, hoppade ner från balkongen. Fan också. Vi behöver skydda diffusen. Jag fick en. En kommer från main door. Ja, fan också! De diffusar? Ja, vi har ingen som kan stoppa. Aha. Vi fick två av dem i alla fall, så alltid något. Snyggt spelat, gäng. Mycket snyggt spelat. Men jag har inte hört gäng på... Discorden, vart är... Ja, jag är super på idéer. Jag har inte heller så många idéer om jag ska vara helt ärlig. Ja, vi behöver ju en mirror. Om vi ska köra Murray. Men med en mute så kan vi ju alltid täcka upp mot Twitch förhoppningsvis. Förra rundan så förstörde Twitch drones liksom, jag tror en himla massa mute jammers. Så vi får ju hålla koll på dem egentligen. Yes. Jag är en idiot. Här får ni era armor. Drönare är bekämpade.
Jag är ledsen att jag var sen med armorn, men... 5 seconds left. Vi har en reinforced wall kvar in här i B-Fontana. Jag tar den. De kommer tydligen den här vändan, den här vägen, den här gången. Från B? Yes. De är rotations ner. De har inte plockat Castle Window, men de lägger ner jävligt mycket täckande eld. Deras drone är död. Får de man nu? Tror inte det. Ja, då kör den din mute. Där har vi någon. Fan också. Back kom precis in den igen. Back är här nere. Pika inte. Det är så gud som Blackbeard. Vi har en serverrummet. Där de plockar alla våra kameror på kartan. Ja, där försvann min... Twitch drone här inne. Och de är i... Det är andra gången jag har fått en träff på Twitch och Twitch dör inte. Det där var ju ett huvudskap. Ja, alltså jag såg... Twitch kommer från B. Gud vad hon flashar. Minne. All friendlies were eliminated. Oh. Jag kan inte fatta att han inte dog där. Nej, men jag har samma åsikt om Twitch. Du såg ju det där. Jag har tradat mot Twitch två gånger i likartade situationer, och då har Twitch av någon anledning trots två armor inte kolla vippat. Twitch är jättejobbig. Vem är det Blanke eller? Eller är det Karre? Karre Tribe. Ja. Vi får se vart de hänger nu, men om jag inte har helt fel så kan de välja armory igen. De är armory. Japp. Yep. Run out of the name, har du stängt av din mic? Eller är du bara tyst? Hon har slängt av sig. Nej. Drone has located a bomb. Fan, jag visste inte ens att den var mutad. Okej, så har du försökt köra call-out så att du står där? Ja, hela tiden. Då känns det lite bättre i alla fall, för jag tänkte bara, varför är hon tyst för? Hon har ju kört jättebra call-outs i practice och allting sånt. Det är en i security room. Yes, uppfattat. Ja. Vi såg det på din drone. Men ska vi köra straight up in på armory, bara rätt in nu, för vi har inte så mycket flora egentligen. Det kan vi lika gärna göra. Jaha. Quizzix, vad var showman? Jag vet inte. Uppe i fönstret tror jag, va? Eller?
Alltså, Quistix tog eld från någonstans i Customs Office. Och jag vet, vi vet inte riktigt var. Väldigt skumt. Men, akta. Akta. Ja, hon är där inne. Fontänen. Ja, fan. Försök att samla ihop er nu. Ja. Ta tid, ni har ändå 2 minuter på er här. Eller så skjuter vi dem bara. Wait for me! Jag undrar varför Valk inte dog bara. Köpkan emot dig där vid fönstret. Fönstret. Bra. Snyggt. Ah, ladda om. Den till office. Ja, Valk borde vara någonstans runt office. Claymore? Ja, kul. Snyggt. Valk är död. Nej. Nej, vad synd. I believe. Snyggt, snyggt spelat, Raven. Det var riktigt jävla snyggt spelat. Vilken wallbang. Den här wallbangen var amazing. Jag tycker det var skumt att Kattkan där, han syntes inte att han var ute. För mig syntes det att han hoppade ut. Var han på undervåningen? Jag tycker om att jag trots det fortfarande har liksom... Ja, för jag tyckte han kunde stå kvar och... stå. Men var Kattkan på undervåningen? Nej, han var på övervåningen. Jag såg honom inte springa ut för jag var där uppe. Okej, nu gör vi så här. Jag rapporterar resultaten. Men alla stannar i spelet så kör vi lite casuals så länge tills vi vet hur det går med nästa match. Så vi håller ihop partyt, vi spelar lite spel, allting sådant. Men jag måste lägga mina barn. Nej, han ska lägga sig själva. Ah fan, jag tog ingen screenshot på... Du är inte på morgonen. Kan du spela till streamer du? Ja, det gör jag. Jag kan ju faktiskt göra på det viset, men... Jag borde ändå ha tagit en screenshot på den förbannade. Problemet är bara det att jag kan ju liksom inte avbryta streamen. Jag ska se om jag inte kan tajma streamen helt rätt. Så att jag kan ta en screenshot då. Stoppar man nu CPU:n eller? Eller är det så jag måste? Måste jag. Ja. Fucking laser sights. BDB. Jaja. Man kan kolla om man måste ha haft tur och tagit en screenshot då. Ja, det kan jag faktiskt göra. För min stream ligger precis i början av den där förbannade matchen. Så då kollar vi om... Aha, det hjälper ju om man har stängt av moss också. Inser jag. Så, då stänger vi av det. Så, extract here. Då kollar vi om Moss lyckades ta en... Nej, Moss lyckades inte ta en screen. Jag fick en. Okej, kan du skicka den över Discorden? Det här är lite intressant. Enligt den här så är slutscore 5-1 och det var det inte. Vi vann inte en runda. Jag ska skicka den här Moss-filen till er, för den, it perplexes me. För mig så är det 5-0. Ja, alltså, på min Moss så står det att resultatet blev någonting annat. Det här är fullständigt jätteroligt. Du råkar inte öppna en gammal? Nej. Det kan jag förresten ha gjort, men jag tror ser inte du, det. Ser du inte mitt namn så vet du. Jag ska försöka hitta Moss bara för det, så...
Jag tror till och med jag kan ladda upp den där. Ja, det kan du nog. Så om du kan ladda upp den rakt av så gör det. Det kan ha varit en gammal, men jag tror fan inte det. Jo, det var en gammal. För det här var med sinnes sergeant och dem. Så. Det förklarar saken. Det hade varit väldigt kul om oss hade haft fel. Men dessvärre verkar det som vi ska ha så kul. Yes, där hade vi den. Nu har jag laddat upp hela. Nej, jag fick inte min screen där. Men jag fick en hel del bra bilder på Ravens olika kills. Så alltid något. Ja. Ja, vi ser. Ja, BRB. Inte BRB. Jag kommer bjuda in er i ett vanligt party nu. Så får vi se hur det går med nästa match. Men min tanke är att vi ska spela lite casuals eller ranked eller vad vi nu känner oss för fram tills nästa vända. Jag tror också vi får nog gå igenom vad som gick fel också. För gör vi inte det så... Vad som gick fel var nog att vi inte var tillräckligt samövade. Alltså det är min... Det är min takeaway från det hela. Att vi borde ha tänkt mer på att samöva först. Jag tror också att vi visste inte vad alla hade för roller. Eller på lite det liksom, att vi stod och diskuterade mitt i match. Ja, men ni två går där och de andra går där. Det skulle liksom vara färdigt kanske innan. Det håller jag också med om. För annars blir det så mer stressat och tiden flyger. Vet vi alla vad vi ska fokusera på? Vi säger att tre stycken, eller två stycken, de tar övervåningen, tar roamers. Och så vi tre lägger på tryck där nere. Yes. I sådana fall. Samma sak, vice versa i armor, liksom att en går på B, en går på A och lägger tryck. Ja, och det är också lite därför som jag vill att vi faktiskt ska spela lite casuals också. Så att vi faktiskt får ihop det där, därför att är det något problem som jag tycker att vi har haft så är att även de gånger vi har haft losers bracket så har folk bara försvunnit tills nästa match. Och jag vill desperat undvika det med tanke på vad som hände förra veckan. Men Mercenary Sports fick ju en free win, så jag tror att vi kommer möta antingen Reed School and Boys eller Eliminators. Så vi, där är Quizzix i alla fall, så får vi se vart Salty och Raven tog vägen. Raven behövde väl natta sina barn, eller hur var det? Jag ska ju natta min ena här nu, men hon är så enkel så det tar mina 5 minuter faktiskt. Okej, säg till när du vill göra det bara så. Så det går så enkelt. Jag väntar bara på att jag ska kolla för på en YouTube-klipp, för annars blir det värsta skrik. Så jag väljer mina strider. Det låter klokt. Låt henne kolla 5 minuter så det är klart och så går det säkert snällt. Yes, jag ska bara uppdatera allt så får vi se vad. Men jag tror också där vi tappade väldigt mycket i defense också, framförallt, var ju att vi klumpade ihop oss väldigt mycket, för speciellt på armory mellan A och B där. Vi hade inte tillräckligt bred defens, vi hade ingen som roma, och vi skulle egentligen utöka defensen ut till fontänen så vi kunde ta och stoppa dem som kom den vägen än att bara stänga av och hålla sig precis där bombplatsen är. Men har vi någon som romar egentligen? Är det? Alltså jag skulle rekommendera att Raven i sådana fall blir vår designated roamer, för han är uppenbarligen bäst på det. För
Jag gör roma någon gång ibland, men det är... Nej, men det är samma här. Jag brukar vara väldigt dålig på roma. Jag brukar bli... För mig så handlar det om mycket karta. Vi pratar om café till exempel. Då är det inga problem. Då brukar jag jävla... med roma. Herregud. Vi kommer möta Eliminators nästa vända. I Losers Bracket. Okej, trevligt. Nice. Jag har en historia med det här laget. Vi rekryterade vår reserv från deras Discord. Mm. Jag hör dig Alexander, men jag pratar här. Ja, men jag ska hjälpa dig. Ja, men då hinner jag också gå och berbe. Gör så. Okay. Jag lägger tösen tillbaka för. Jag hoppar in i en lite terrorist hand så länge. Men jag lämnar party så ni inte behöver hänga på det. Får se, Lone Wolf. Realistic. Så får vi lite övning om vad fan vi ska ägna oss åt. Ah, oh, shit, jag var mutad. Jag bara, men jag vill komma med. Jag vill vara med. Vänta. Jag vill lite terrorist hand, sure. Så bara, och jag bara, varför och... lyssnar han inte på mig? Han bara lämnar mig. Jag bjuder in dig igen, så vart har vi dig då? Där hade vi dig. Redo? Mhm. Men enligt mina daily så måste jag vinna. Så det är bara det som gäller. Det är därför jag valde realistic. Okej. Okay. Easy peasy then. Yes, A for F. Nej, vänta. Ah, vi mötte Claw Crown och Loser of C6 ska möta Eliminators. Då har jag inte fattat fel. Och vi är fullständigt körda antagligen. Jag vet inte om du var med under Qualifier 2 då vi mötte Eliminators, men de körde fullständigt över oss. Jag var med förra veckan. Ja, men då var du med när de körde över oss. Mm. Vem? Eliminators. Du nu ska ta igen dig. Eller? Jo, det får vi väl göra. Har vi Dark Raider här inne, eller? Bra jobbat, jag försöker köra breach camera på en förstärkt vägg. De pangar mycket. Bekämpa. Det är en C4 där inne, jag vill inte hoppa in. Nej, du hoppar inte in då, utan... Jag vill också vara med. Det är inte vårt fel att folk försvann som... kackelackor. Vi kan inte gå in där, vi får gå in någon annanstans. Ja, vi går in någon annanstans. Jag visste inte ens att det fanns en trappa där. Jag har alltid repellerat. Så, klart. När det står en gul punkt and the operators, vad menas det? Oh shit. Jag är jättedöd just nu. Vad sa du? När det står en gul punkt under operators och så blinkar den. Vad betyder det? Jag vet faktiskt inte vad det betyder. Jag tror att det innebär att man har fått någon ny bay. Det är lite skjuten genom golvet. C4 i andra rummet. C4 är lite överallt skulle jag säga. Åh fan, en av de där jävlarna. Han är borta. En till. Vänta, en Vader? En Vader. Men han sprängdes på dig, eller nej? Han sprängdes på mig. Det är i alla fall det jag tror. Jag vet inte. Ja, lycka till att hitta den. Kan man inte kolla alla skins man äger? Det skulle bli jättebra. Alltså, hela UI:n för... för skins och tillbehör borde verkligen ändras så att det blir enklare att byta.
Men som sagt, vi får vänta på att våra... Ja, jag hoppar in på en casual då så länge. Yes, gör så, så säg. Men var beredd att hoppa ut från den så fort som vi har fått besked om att våra kompanjoner är klara. Ja, tillbaka! Yes, bra. Då är det väl... Vem är det vi väntar på nu då? Vad händer? Vi kommer antagligen spela Losers Bracket i princip ASAP. Aha. I alla fall om jag fattat allt rätt. Så jag hoppar ut och kollar om... Ja, de har inte börjat skriva till mig på Bring Squad With Me. King of Nordic. Det är så störande, men precis lagt tös och så ska man alltid springa ut och kissa. Man frågar, men det här är jättekonstigt. Varför har... vi har rapporterat score. Varför har inte admin... Jag tror han har glömt bort oss. Alltså vi båda har laddat upp en screenshot där, så. Men det har i alla fall fördelen att vi behöver inte riktigt möta Eliminators riktigt ännu. Men, utan admins måste skriva upp att... Att... Så, nu har de skrivit i deras Discord. Finns det något sätt att se vart alla mossfiler sparas? För mig sparas de på skrivbordet. Ja, det gör det inte. Det gjorde det inte för mig. Därför blir jag lite nojig nu. Fast du behöver inte skicka in dem så vidare om inte explicit ber dig om det. Där, jag hittade det. Det är den där, vad fan. Eliminators fick för övrigt också fullständigt storstryk i sin match. Jag är stor tjej, jag kan annars själv. Okay, yes. Märker vi om någon minut. Ja, vad smart hon är. Vi har tagit en platta och suttit och kollat på platta fram till 1 på natten. Okej, okay, då... Salty står som borta, men jag bjuder in hela laget i alla fall så kan vi köra... eller körde du casuals, Raven? Nej, det var jag som körde casuals. Okej, okay. Men... Vill du att jag lämnar? Nej, du kan fortsätta med det. Jag försöker bara kolla om vi alla är här ifall det skulle bli en ny match relativt ASAP. Men jag väntar fortfarande på att brackets ska uppdatera sig. Det har inte gjort det ännu. Aha. Jag fattade inte att jag skriver i... Så vi vet om vi ska köra... Jag frågade admin nu, så vi får förhoppningsvis ett svar där relativt snart. Yes, next match is ready. Back to bracket och vi ska möta Eliminators. Ja.
Så, alla får återvända för match mot Eliminators då. Ja, det är Rave som är borta fortfarande. Yes, då... Han nattar ju Tösa då. Yes, men vi har en ban. Det är de som ska börja banna i alla fall, så... Ska vi köra Border igen då, eller? Kan vi försöka att inte spela Border igen? Ja, alltså det jag har ingenting emot att inte spela Border igen, om jag ska vara helt ärlig. Ska vi försöka ta Oregon? För jag minns när vi spelade lördag så gick det väldigt bra där på den mappen. Mm. Ja, alltså jag lämnar gärna det beslutet till det, men jag har sagt åt dem att Oregon är fine med. Clubhouse är nice. Nej, för jag bara tänkte ut efter hur vi spelade då, så var det ju att vi hade mer samspel på den kartan än vad vi har på yes. Just nu. Det är bara det jag baserar på just nu. Yes, Raven kollar chatten från mobilen, så... Jag är jätteobekväm med att... Uppenbarligen är jag jätteobekväm med att roama och anfalla i allmänhet på Border. Jag vet inte varför. Var det Oregon vi ville köra? Ska vi ta det eller? För jag tror inte vi kommer... Alltså jag och Lureflexen skippar i princip hela ban-grejen. Och så han säger, de hostar och vi får välja karta. Okej. Okay. Ja. Då kör vi Oregon då. Därför jag bara... För jag tänkte, ni säger att ni har ju kört Border de senaste 4 gångerna. Lävlingar, och det har inte gått så bra. Yes, men det blir Oregon då. Det här, alltså det, jag måste faktiskt erkänna att det här var mycket smidigare än att... Bara bestämma sig vilken bana. Yes. Bort med formuleten, jag ska bara skriva till Raven. Han skriver att han kommer här nu. Yes, utmärkt. Det kan vara så att jag behöver leva squad nu för det, men... Jag hoppas att du lyckades snatta din lilla. Nej, det hann jag inte. men i alla fall, vi körde snabb på snabbbandning här, så de borde bjuda in mig så fort de skapat på Border i alla fall. Ja. Ray, vad säger de om Roma lite? Kan jag ju. För vi vill då ha dig som dedikerad roamer. Du ska spela roamer varje match. Eller okay. I alla fall varje defender. Ja. Det jag tänker på är, eftersom det blir Oregon så ringer det att man går och utmanas. Köp tid och så springer. Sen rotera tillbaka om det blir för mycket. Ja. Helt enkelt. Ingenting annat. För ringer du det du står och tar fighten. Nej. Och Oregon där uppe. Utan köp tid, stressa dem och så spring därifrån. Ja. Blir de panik. Yes. Bara en sak. Eller never mind. Jag lyckades ordna det i. Hallå. Vänta. Yes, det har vi. Standby. Jag hör verkligen in. Vänta. Ni får sluta prata, inte ni, utan nu pratar det två olika lag i mina hörlurar. Och som tur är så hör inte streamen det, därför att jag mutade faktiskt streamen eftersom jag misstänker de här zoomarna streamsniper. Så, inbjudna. Upphör! Yes. Jonathan. Jag är klar att köra i alla fall. Är det någon som är sugen på att spela Valkyrie? För jag kan spela Valkyrie också, för jag har spelat väldigt många timmar med henne. Jag är inte bra som Valkyrie, jag fortsätter med det jag kört liksom. Ja. För jag kan hoppa emellan Smoke, Valkyrie och Mira.
Lure till Jonathan. Lure till Jonathan. Nej, jag bara tänker på övervåningen vill jag gärna plocka smoke. Men vi behöver ju fortfarande Jonathan här kom. Ja. Jag vet inte vem det är som pratar. Inte Jonathan. Kom. Ja, det är de som det är de som är löjliga. Vad fråga? Jag ska bara starta mossen. Det jävla jag. Så att de inte bara helt plötsligt anklagar oss för diverse konstigheter. Vi har kört dem två gånger förut. Exit-moss. Men det står för mig exit-mossen restartet. Ja, du måste starta om mossen mellan varje. Jag håller med. Ja, nu kan jag inte picka guppar av någon jävla anledning. Klicka lite ännu mera på... För mossen... Så ja, enter. Oj, nu blir det panik, Ivana. Yes, panik. Wow, färgschemat har ändrats till Windows 7 Basic. Det händer så fort jag startar moss. What the fuck? What does the fuck say? Uh-huh. Det är nu jag ska inspektera deras... jag sitter ju på deras Discord, så det är nu jag ska inspektera så att de inte har någon skätte där som sitter på min stream och rapporterar i efterhand vad vi har gjort under förra matchen. Jag har någonstans runt 4 minuters delay, så när de sitter och streamstärper så är de liksom bara yay! Vi har osynliga pojken. Mm-hmm. Och en bomb nere i källaren. Vänta, vad de har två roamers. Får se, Ella, Bandit. Vigil, Smoke. De är nere i övervåningen. Bedroom, för att vara mer exakt. Vad har vi för plan? Vigil i bedroom. Jag vill inte ha Vigil i bedroom. Kan vi gå tower och sen så clearar vi övervåningen först? Yes, om vi känner att vi har tid. Det är inte där vi spawnade nu. Nej. Det är risky. Om de är inne i det rummet så kommer det ha bökigt. Vigil kvar i bedroom. Okej. Jag drömnar övervåningen. Jag tänker köra lite decoy. Bra, jag blir en spotter. Det är inte kul. Bedroom är vigil. Ja. Jag kan stressa ut honom. Fortfarande. Jag är inne i alla fall och redo att breacha luckan när helst. Jumbi spottet. De är värd på kamera då, sista. Jag kommer ut och kollar efter. Någon hade precis sönder taket här. Ja, det är Vigil. Uppfattat. Ella är också där uppe tydligen. Ja. Nej, hon är i mitten rummet. Jag dronar övervåningen. Ovanför uppe. Church. Det är det kallas. Meeting kallas det. Vi behöver skynda på. Det är liksom inte så mycket. Snyggt. Bra. Den sitter nere i trappen. Ja. Vigil. Sista bedroom död. Ella död. Jag sätter spräng. Ja, Rave. Smokar. Jag smokar trappan, Rave. Stick. Smokar längre fram. Ja, det är för sent. Candelas. Bantar. Jag anfaller bakifrån om jag kan. Bra.
Jag spränger den här luckan och så hoppar jag ner. Jag dämnar. Jag fick en. Bra. Vad är sista? Han är fortfarande död. Ah fan, jag blev flashad av er. Förlåt. Det är lugnt. Smoke död. En sista. Vad är den sista då? Jag vet inte, men han är... Vänta. Jag kastar min sista kandelas nu då. Gör det. Den tänker meeting. Meeting. Bandit. Nice, bra jobbat. Så. Bra kartval. Fan vad stressade vi blev där. Ja, men det var Romer som gjorde det. Det är, ju, det är ju det vi menar, vi måste ta övervåningen först och sen gå ner och det får vi göra snabbt. Yes. Men jag kan ta Valkyrie då om någon tar smoke, för vi måste ha smoke vid trappan. Jag är inte bra med smoke, men... Nej, jag är hyfsat, men vi behöver fortfarande mera. Ni får bestämma vad ni tycker vad som är viktigast. Kör mera du. Om du kan. Kan du mera eller smoke? Ganska kass med Vector, men... Är du bra med smoke? Ja, det är bara hålla in. Ja, men det är, bara det är verkligen det med Mira. Ja, men min RNG är inte med mig. Armor. Yes. Jag går och reforcerar övervåning. Jaha, bra. Ja, jag tar det här uppe. Grön är bekämpad. Kostar lite mer ammunition än vad jag ville. Har ni sett någon Twitch drone? Inte än. Vart vill ni ha mina reinforced då? Tech construction. Så de inte så lätt kan bara springa in hur som helst. Okej. Okay. 10 seconds to insertion. Kan vi reinforcea bara den högra? Okej. Kör vi mirror wing där. Jag är så sen. Jag barrikaderar här så att du, de inte bara kan springa bort från dig. Fel fucking knapp! Nej, jag kommer ta kameran i... Fredrik, kan du reinforcea den? Jag har inga fler. Jag har. Klar. Spräng kommer. Vänta. Jag gillar att du har adopterat... Ja, akta nu, Jonathan. De har en Twitch. Akta. Twitch coming from tower. De öppnar luckan. En drone där i övervåningen. Mot dig, Rafe. Twitch drone destroyed. Jag fick en av Hibanas grejer, men bara en av dem. Ja, de dronar ner nu. Dronar ner. Luckan. Det kommer mot dig, Jonathan. En Twitch drone. Nej, en vanlig drone. Fick den. Du får gå och röra den på dig, Rave. Du kan ta dem där bak. Jag rör mig också. Akta Twitch White Tower förut. Uppfattat. De kör en drone åt mitt håll. Jag är död. Hibana är i tower. Hur fan kom de ner? På ping där. De är i trappan. Tack. Men hur fan fick de med planten? Jo, de smokade och hade kapital så vi kunde inte göra någonting. Men jag tror... Och så smög de ner i trappan. Men plantar de A eller B? Ja. What the fuck? Precis nere för trappan. De kom igenom mig då. What the fuck? Du får vara lite tidigare med din push där, Rave. Du kommer aldrig... Ja, fast vi måste också kunna säga till Raven när han ska pusha. Okay. Så nästa gång nästa gång som det händer något liknande, så när de smoke pushar så behöver vi då säga till Raven att Då är det troligt att de tar övervåningen då, eller? Och kan lika gärna ta källan igen också. Kan det, för vi har väl varsin gång där nere. Det känns lite som att det här är en omgång där jag borde vara Qs, men vi får se.
Sen så ljuger jag väldigt friskt i chatten. Jag har inte stängt av streamen. Men den är fortfarande på rätt rejäl delay. Källan. Ja. Nej, fan. Jävla. De har puls nu, så akta er. Yes. Jag kommer göra så här att om de, när, någon av gångerna de är ovanifrån så kommer jag köra Fuse istället för Thermite. Därför att de här killarna vet att jag nästan alltid väljer Thermite. Jag vill mixa upp det hela lite. Sneaky. Vad ska vi pusha? In mot A eller mot B? Ska vi köra samma... Det är tomt på övervåningen i tower. Frågan är om de kommer pusha... Jag tycker vi kör samma strategi som förra gången. Den fungerade rätt hyfsat. Jäger på övervåningen. Jäger vid trappan. Jag säger det igen. Jäger vid trappan. Han är den. Han är mellan bunkers. Han är vid bunkers. Jag ska se om jag inte kan skjuta honom från det här fönstret, men jag tror inte det. Han är i mitten av rummet. Han är mer mot den sidan. Han rör sig fram och tillbaka. Ja, jag kan inte se honom dessvärre. Ni andra då, pushar ni där eller pushar ni via B nu? Försäkta, vi pushar övervåningen så vi får bort han därifrån. Ja. Okej. Okay. Så jag står och... Det låter som någon springer i meetings. Mm, jag lägger ut en klämma bakom oss. Hög risk. Aj! Fuck. Han sitter längst bort in i det stora fönstret typ. Till höger. Sprang in i meeting. Bandit är död. Fan! Han roterar runt. Han är på andra sidan mot kitchen. Jag fattar inte. Ja, ni får skita i han och sätta upp någonting. Han kommer upp. Han kommer upp. The diffuser is no longer in your possession. Okay. Jag tänker inte försöka acea det här, utan jag tänker helt enkelt bara försöka röra på. Fan också. Jinxade dig själv där. Ja, det gjorde jag verkligen. Det värsta av allt var att jag skapade ju bra förutsättningar för honom att jaga rätt på mig också. Jag tror saken där, vi kan inte ha tre stycken och så vara passiva med honom där uppe. Det ska vara pang in. Ja, men jag håller med dig på den punkten faktiskt, att det är bara att... För han var ensam där uppe. Det ska inte krävas liksom tre stycken. Och dessutom kan han inte fördröja oss ensam i 2 minuter. Det blir liksom... Mm. Var går vi så jag vet? Top floor. Ska vi ta Kiss dorm då, eller? Eller ska vi ta laundry? Jaha, nej, vi är on game. Det är ingen som svarar alltså. Secure the bomb. Armor. Oh gud. Jag bara kan göra samma ställe. Jag antar att du... Vi kan testa så här att Rave och... Nu kan jag inte uttala namnen med Valkyrie. Roamar i övervåningen och lägger tryck. Blir det för mycket så roterar ni tillbaka bara. Så köper ni tid och stressar dem. Yes. För vi måste göra något drastiskt nu, för det håller ju inte. Jag håller med. Vi...
Om vi har en mountain som kommer från tower. Trappan bakifrån. Känns det. Yes, de kommer från construction site. Åtminstone en Montagna. De har redan sprängt upp dörren där. Mm. Gör inga onödiga utmaningar nu bara, utan försök köp tid nu istället. Det är därför jag slänger lite eld mot honom emellanåt. Salt, smoke och ni behöver sära lite på det så att ni inte ska nära. Luckan är öppen där. Yes. Push drum. Förstörd. Jag tror att han bara är där för att fånga vår uppmärksamhet, om jag ska vara helt ärlig. Jag har någon i meeting. De lägger rök. Åh! De försökte planta. Twitch bakom oss! Twitch bakom oss! Twitch där. Hibana kvar, bana kvar. Fan! Men! Oh. Diffusen är alldeles där vid dig, Raven. Bra jobbat, Raven. Bakom dig. Nej, jag som trampar taggtrollen. Gör med det. Akta mantain. Ah! Det är bara han kvar, va? Ja. Köp tid bara. Vakta. Ah! HS på det där. Ja, det är så lite liv kvar. Hur fan blev det där HS? Ren tur ser det ut. Wow. Det där hände precis. Ja. Vi spelade bra i alla fall. Ja. Men jag tänker välja Fuse den här vändan. Så Hibana får bli vår hard breacher. Mm. Targets. Men du kommer att ta bedroom. Ja, jag måste vi hålla koll på tower. Lite på det, så. Vi måste hålla koll på tower. Mm. Rensar vi inte tower är det kört. Vem tar tower och håller koll på det? För en får springa dit och rensa först. För vi kan inte ha tre stycken där borta. En tar det, resten går mot sajten. Jag är fel person för det. Alltså, jag tror nästan Twitch skulle vara bäst person att ta tower. Mm, jag ska försöka. Jag menar, du har verktygen, så att säga. Övervåningen är clear. Kan du ta ner igen? Nej, de är inte nere. Meeting room då? Nej, de tar faktiskt tower. Ja. Gör de. Ja, men Twitch, tar du och rensar ut tower då? Ja, jag tar tower. Men då var det bra att du tog fuse där, för då kan du fuse där top floor. För precis. Så stöttar de ner. Men vi valde fel spawn bara. Ja. Japp. Vem följer med att ta nedervåningen då? För jag kan gå nerifrån och rensa där. Ingen? Nej. Ingen? Nej. Nej, Kylian. Lite då. Hänger väl på att göra, ja. Compromised. Jag drömnar. Vad är det för kameror de här? Ja, jag undrar också vad fan den kameran är någonstans. De är kapp för helvete. Ella kommer mot den i Rave. Från korridoren eller från kitchen? Hon springer... Nej, hon gick i övervåningen. Hon kommer försöka ta er från fönstret nu, killar. Jag uppfattat. Är hon uppe i sovrummet där? De har en chanka. Ja. Nu blir jag faktiskt lite rädd. Jag de vet att jag är här. Hon ska känna fönstret nu, låter det som. Yes, vi gör dem. Jag går underifrån där, Rave, och backar upp. Nice. En spräng. Barrikaden är öppen, så det kan finnas en till. Aj!
En i master bedroom. Ja. Vision. Kan vi försöka gå, om de har massa roamers så går vi för planten istället? Ja, Legion är i bedroom. Ja. Ja. Det var ett fönster öppet där. De var rakt under dig, Salty. Mm, jag vet. Som jag kan. Åh, just det. Skit i Legion och gå på site istället. Han är nere i lobby nu. Går in i meeting strax, tror jag. Du har tagit några fina planer. Jag har inga planer alls faktiskt. Jag hoppa är... in bara. Jag är bara YOLO. Finns inte så mycket ni kan göra. Okej. Okay. Då prövar vi. Åh jävlar. Åh en gång till. Åh jävlar. Åh jävlar. Nej, jag vet inte. Jag tror dessutom att jag... Det är inte ens var C4 som var problemet där, utan jag tror att min... Nej, de hade skjutit ut hela bottenvåningen. Det är faktiskt rätt imponerande. Ja. Som sagt, det är lite kul att möta strategier man så sällan möter, om jag ska vara helt ärlig. Därför att det är faktiskt väldigt intressant att se den sortens spel. Men det är ju det att man tar ju till sig själv idéer och försöker yes. lägga in det sen. Jag kör Frost, jag tänker inte köra Rook den här gången. Det är bara värdelöst för mig att köra Rook. Jag kör bara YOLO på den sista rundan. Slänger ut alla de vanliga konventionerna via genom fönstret. Okay. Övervåningskonnektorn till Tower. Där skulle jag vilja öppna upp ett hål och sen så reinforcer vi mot tower. Jag har två ställen där jag vill lägga hål på. Jag lägger fällor här då. Finns det nog... där kan jag reinforce. Jag håller koll på fönstret då. Oj. What? Vi har recruit redan inne. Nej! Var det? Bunkers! Två nere. Okej. Ja, det funkar så. Wow. Vem är den odödliga recruiten? Wow. Nu hånar de oss. Hur fan alltså. Alltså recruiten som plantade satte jag ett helt mag i. Vilken nytta har de? Så där blir man nästan sur på. Det var ju ren hån det sitta. Ja, alltså de kan ju åtminstone låtsas ta det på allvar. Printscreen. Nej, jag tänker doktorera en printscreen där ingen av oss fick några kills överhuvudtaget. ja, det var värt ett försök i alla fall. Det var trevligt att spela. GG boys. GG. De fan sprang in jävligt snabbt alltså. Jag hörde bara recruit. Nej, recruit, tänkte jag. Vi trappar då, och så fick jag fan en mitt i nyllet. Jag bara, va? Jag är fortfarande lite... Jag undrar varför den sista recruiten där inte dog bara, men nej, ja. Good game. Jag ska gå och köka. Gör så. Ha det bra. Någon som ska köra? Jag måste erkänna att jag har nog tappat lite lusten för kvällen, om jag ska vara helt ärlig. Jag hoppas du inte håller dig emot mig.
Jag kommer om en stund och kör. Jag ska se att alla barn har somnat som de ska. Det kan vara så att jag hänger på då. Skriv i Discord, men just nu behöver jag en liten paus. Yes. Ha det bra. Yes. Bye bye.